titta här är det saken direkt. Det är ett skott. En räddning av Dodin, en bländande räddning av Dodin och så upp i ribban. AIK hotar igen genom Fesai i nästa våg. Efter en minut, så nära. Titta på den här räddningen Tommy, det är en bra slagen. Den här hörnan, den är de hetast på andra boll. Men titta på den, det är han som styr upp den i ribban. Vem har varit chansen om inte den enda målskyttet då, Modesto. Det är den enda som har gjort mål hittills. Alamari tar bollen förbi, Karlsson kommer till avslut. Ska vi rädda? Svensson till Halmstad, de har inte träffat. Fick Karlsson tar vinstra från vänster mot den bortre hörnet. Djokovic tar sig till ett bra läge och avslutar. Modovic. Mossan, Javokojevic ensam rakad på offensivt. Från halva tar sig in i straffområdet. Javokojevic kan avsluta med det. Fin räddning från Oliver Dovin. Han kollar till och med ut, är det offside eller är det inte offside? Sen räddar då.